Att det måste vara perfect. Hello alla dudes and dudettes. What's up? Jag ska försöka rikta kameran mer neråt så att hela mitt huvud får rum. Det är så stort. Mitt huvud är så stort. Sitter här och käkar banan. Det är faktiskt min frukost. Fast att jag har varit uppe sen 10. Jag sov till 10 då. Jag var så jävla trött när jag vaknade. Vid 8 så att jag sov lite till. Sen har jag varit hos min terapeut. Och idag pratade vi om döden. Döden. Så nu har vi avklarat det. Så att säga. Jag vill inte prata mer om det. Jag tycker inte om döden. Nej, så jag kom hem nyss och har druckit ett glas fil och nu käkar jag en banan. Det får bli min frukost. Jag har fan ingen aptit. Jag är inte sugen på någonting. Jag blir aldrig hungrig. Jag vet inte vad fan det är för frågan om. Idag ska UPS komma och hämta min videokamera. Om allt går som planerat. Jag var lite dum. Man får ju ange tiderna. Mellan vilka tider de kan komma. Jag tänkte inte på att idag har jag ju terapi. Så att jag börjar inte jobba förrän 1 och jobba till 3. Så jag skrev att de kunde komma mellan 12 och 8 på kvällen. Men jag är inte hemma mellan 1 och 3. Så jag hoppas att de är sena. Att de kommer senare. Annars kan man kanske bestämma det. De bör ju ringa i förväg tycker jag. Och jag vill inte ställa paketet utanför dörren heller. För då kan någon sno den. Det är inte så bra. Och nu får se hur det går. Jag ska till jobbet om 40 minuter. Så toodiloo! Hello again. Nu är jag hemma från jobbet. Jag fick sticka en kvart tidigare för att budbilen som skulle hämta paketet, den stora lastbilen skulle avgå från Kalmar klockan 3 tror jag. Men han kunde ståla det lite så att han var hämtade nu alldeles nyss vid 3. Nu är klockan lite efter 3 och jag vet inte vad jag ska göra. Jag lovade att hjälpa en jobbarkompis med lite flyttgrejer, lite bärande. Bära. Jag har faktiskt, nu ska vi se om ni kan se det. Jag har shorts på mig för första gången i år. Och såna här kortstrumpor. Han ser så jävla fjantig ut. Ja. Så jag skulle egentligen skicka tillbaka ett annat paket också. Men det glömde jag. Det blev så stressigt nu idag så att jag får göra det ikväll kanske. Och sen ska jag skicka iväg lite andra papper också. Till facket. Spännande. Nej. Toodiloo så länge. Sådär. Då har jag fått iväg 2 jobbansökningar. 2 vitt skilda jobb. Men man måste ju söka. Får vi se hur det går. Det är lite spännande. Det här med personliga brev. Jag har liksom släppt det här. Att det måste vara perfect. Ja, det sista bara hastade jag ihop liksom. Skrev det som dök upp i huvudet. Vad fan. Det får la gå. Nu vet jag inte rätt vad jag ska göra. Jag funderar på att plocka fram gitarren. Jag köpte ju en stämapparat häromdagen. På Netto. Får se hur bra den är. Det var länge sedan jag spelade gitarr. Får se hur mycket jag kommer ihåg. Kanske blir en liten video. Om jag hittar tillbaka till rätt mode. Vi får se. Tjola upp så länge. Jaha. Då står jag här igen i mitt fönster. Typ enda platsen där det är vettigt ljus på i hela lägenheten. Hopp, om ni tycker jag är svettig så beror det på att jag har hjälpt en jobbarkompis att flytta. Lite sängar, en soffa och lite
lådhurtsar och grejer. Lite av varje. Skönt att få använda musklerna lite. Fan, jag har inte varit på gymmet på en vecka. Eller fan, det är 2 veckor nu. Ja, nej, men det var skönt i alla fall. Det gick bra. Det var kul att ha lite att göra och vara lite social och så. Det behöver jag. Men nu ska jag nog kasta mig in i duschen och sen så blir det soffan resten av kvällen. Kanske går och köper något gott att dricka. Alkoholfritt givetvis. Du kan vara lugn, mamma. Så vi ses väl imorgon helt enkelt. Ha det bra. Ta hand om er. Tjing tjing.